24, 55 eller 51, 32 mt2 bcvux. Ja, ska vi göra så här att om vi dividerar båda led med 3. så 3, så får vi 1,08 och poäng till x är lika med 14 tredjedelar. Vi tar låg till båda, så har vi log 1,08 på 1 del x är lika med log av 14 tredjedelar. E, ska vi använda förvänsterled, vi ska använda tredje lagen. Så har vi x är lika med log. Ah, nej, förlåt. Jag som blev irriterad på mig själv. E, log x multiplicerar med log 1,08 är lika med. Den här eh, högerled så använder jag lagen 2. Den säger så här log 14 här med log 3. Så att har jag log eh, 1,08. Vi dividerar båda. Log 1,08. Så att vi har x är lika med log 14 minus log 3 dividerat med log 1,08. Och eran bok har behållit den här formen. Men det är okej okay också att behålla den. Vill ni använda på det här sättet också, så det är det okej okay att skriva på det här. Log av 14 tredjedelar dividerat med log 1,08. Jag tycker att den här är bli, lite mer snyggare. Så, eh, om ni använder på det här sättet så vet, vet läraren att ni kan använda olika lagar. Så vi titta på nästa. Jag tar en brun, B. Så har vi, om vi delar båda led med 82 så har vi 0,65 upphöjt till x är lika med 38 med 82. Kan man... Vad blir det? 19 eh, 38 82 blir det. 19... Nej, det struntar vi i den. Vi vi, ja, nej, vi förkortar inte. Och sen tar vi log till båda och sen jag använder direkt 3 och då så blir det så här x multiplicerat med log 0,65 är lika med log 38 dividerat med 82. Så. Eh, det här är lika så Använder jag log 2 så har jag x multiplicerat med log... Jag har använt log igen. Det är det 0,65? Eller lika med log av 38 minus log av 82. Som ni ser nu, jag kommer att få negativ därför att det blir mindre än än 1 om man ser så. Decimal, vad heter den? Kvoten för 38, 82. 82 är mindre än 1, så får jag negativ logaritm egentligen. Delar vi allt med log 0,65 så har vi x här nu då, är lika med, den här blir 1. Log 38 minus log 82 där med log lg bara 0,65. Jag tror er en bok har skrivit också en, an, en annat sätt. Men om jag är en lärare så är jag föredrar att ni skriver på det här sättet. C. Eh, si. En annan penna. Blir det då. Där är vi svart. För en gångs skull. C. Si. Vad har vi? Och vi tar exakt då. Vi dividerar båda led med 31. Fem upphöjt till x blir det. lika med 101 dividerat med 31. Tar vi båda led, logaritmen till båda led och sen tar vi ner exponenten 5 x log 2 är lika med... Om jag omvandlar direkt den här nu log... Nej, vi gör så här. Vi tar varje steg. Så har vi 5x, vi ser log2 är lika med log101 minus log 31. Då blir det positivt. Här är det negativt svar. Nej, det blir positivt också därför 0, log 0,67. Eh, I B menade jag. Vi har negativt eh, svar här och här är negativt också, det blir positivt. Just det. Sen om vi dividerar båda led med 5 multiplicerar med log 2. 5 multiplicerar med log 2. Så får vi 5 blir 1, log 2 blir 1 så har vi x bara nu då. Log 101 minus log 31 dividerat med 5. Multiplicerat med log 2. Tar vi d. D Så har vi, om vi dividerar båda led med 67 så har vi 0,5 upphöjt till negativ 0,6x är lika med 305 dividerat med 67. Använder vi log 3 i logaritmen så har vi negativ 0,6x Log av 0,5 är lika med log. Vi måste ha båda log till båda led. 305. Dividerar med 67. Så att negativ 0,6x multiplicerar vi, vi jag lägger är tecken där. Log 0,5 är lika med oj, Log 305 minus Log 67. Om vi dividerar allt med negativ 0,6 och låg 0,5. Även den här, negativ 0,6 och låg av 0,5. Så får jag, den här blir 1. Den här blir 1, så har jag bara x här nu då. log av 305 minus låg av 67 Dividerat med 0,6 multiplicerat med log av 0,5. Eh, Täljaren blir positiv, eh, det här är negativ, förlåt. Och eh, oh, nämnaren blir positiv också, det blir positiv. Ska vi titta på eh, hur man räknar med miniräknare då? Ska vi titta. Där. Tittar på det första. Vi ska ta bort den. Där är det första. Så har vi log av 14 minus log av 3. Så kan man göra så Dividerat med log av 1,08. 20,01 2 decimaler 0,2. 20,02. Det är bra, säger boken då. Ska titta på b. Kan jag göra så? Yes, kan vi göra. b Log av 38 minus log av 82 dividerat med log av 0,65 så fick vi 1,79. Bra. Sen är det C. Ska titta på om vi kan hitta på C. Med det är lite svårt med C där först. Eh, ni ser kanske det. Log av... Log av 101 minus log av 31 dividerat med... Jag gör så här. Fem gånger log av två. 0,34. Jag fick det också. Och den sista. Jag ska ta in hela skärmen därför att det är sista det. Eh, log av, Vill ni räkna som det är hela Log av 305 minus log av 65 så i parentes dividerat med, i parentes också, negativ 0,6 Eh, Multiplicerar med log 0,5. blir det 3,72. Oj, vad har jag skrivit? 65 har jag skrivit, inte 67. Det måste vara 67. Det är därför jag fick inte samma svar. 67 ska vara där. 3,64. Då är det rätt svar.